Hejsan! Idag gör vi ett besök hos Kalle som driver Svärdsjöliften. Kalle är en av vinnarna i Ungdala Kraft 2017 och det sägs att någonstans här på hans anläggning så gör man sig. Så vi tar och letar efter honom. Kalle Hansros uppväxt präglades av vinter och skidåkning. Redan som tonåring började han jobba på Svärdsjöliften och 2015 fick han erbjudandet att köpa hela anläggningen och tvekade inte en sekund att återuppleva det som under uppväxten varit hans och sina vänners hem. Nu drömmer Kalle om att få sprida den glädje och alla upplevelser som backen givit honom under alla år. Kalle! Ja men tjenare! Tjena! Hur är läget? Det är bara bra, vad gör du? Jag står här och kollar över maskinen lite grann och längtar efter vintern. Tjena! Tjenare! Är det en pistmaskin? Ja, det stämmer. Det är pistmaskinen som vi ska köra med och leverera Manchester med i vinter. Manchester, är det alltså? Ja, det är det vi kallar mönstret som blir i backarna efter att vi har preparerat och pistat lite grann. Då, så... En Pre-North T4? Jajamän, stämmer. Det finns ju mycket man kan imponera polarna med, men alltså en skidbacke är ju otroligt få som kan komma in i närheten av. Ja, jag tycker att det är en helt fantastisk möjlighet att få göra detta för byarna och alla runt omkring. Och det är så sjukt roligt och jag känner folks stöd nere i bygden. Ja. På för det är ett stöd? Ja, jag upplever det som ett jättestort stöd och folk känner igen sig i den här anläggningen. De längtar tillbaka hit. Jaha, de vill att det ska vara öppet och folk är sugna på vinter och åka skidor. Det är två separata liftar? Ja, det är två separata liftar. Ja, så du har liftspår till vänster och du har liftspår till höger. Då. Jag fick för mig att det var en så mycket upp och en gick ner, men det var så många men det är lite grann så att är det mycket folk då så kan du välja om du tar högra liften för att åka i högra backen, vänstra liften för att åka i du har två backar? Ja, visst. Jag trodde du bara hade en backe. Nej, det är faktiskt två. Sen om man är riktigt ambitiös då så kan man skata ut en liten bit åt vänster så finns det en slinga i skogen där också, en smal. Jaha. Min dröm eller mitt mål det är ju för det första att få igång skidåkningen och få folk att trivas och hitta tillbaka hit. Jag tror att många vet eller har någon som vet vad Svärdsjöliften är och kanske har åkt här då. Och jag vill först och främst öppna upp det igen. Köra lite lugnt till en början och få folk att komma hit och de ska tycka att det är trevligt och att grejerna funkar bra. Håller ihop. Sen får vi ta det därifrån och se vad det blir. Vad är det bästa med Dalarna? Enligt dig, vad är det bästa? Det bästa med Dalarna är att det är hem för mig. Det är jättefint, det finns bra natur, det finns trevligt folk. Jag trivs här, hem är alltid hem liksom. Man kan åka till Stockholm och Göteborg och hälsa på, det är trevliga fina städer. Men det är skönt att komma hem. Det är detta som är hemma. Det är Dalarna liksom. Anledningen till att vi är här är för att du sökte till Ungdala Kraft. Ja. Hur kom du i kontakt med det? Varför sökte du? Jag satt som vilken annan vanlig ungdom som helst och scrollade på Facebook lite grann. Och sen rätt vad det var så dök annonsen upp i mitt nyhetsflöde. Så jag tänkte att men varför inte? Man lär ju testa att söka. Jag brinner för det här projektet och jag vill verkligen få igång det. Och då kändes det rätt att ta sig in på Ungdala Kraft liksom, och prova. Jag menar, spelar man inte så har man ingen chans att vinna. Nej, så är det. Absolut. Så enkelt är det. Så råkar du vinna också. Ja, och hade jag aldrig skrivit in, men då hade vi inte stått här idag. Så att jag är enormt tacksam och enormt glad för att Ungdala Kraft finns. Och för att jag fick ett sånt stort stöd nere från byarna och faktiskt lyckades. Ja, för det var ett otroligt engagemang kring just den här. Ja, visst. Och det visar ju på liksom hur viktigt folk runt omkring här tycker det är. För jag skulle tro de flesta som röstar på det, deras hus kan vi se härifrån. Ja, jag tror också det. Och det känns så jäkla roligt att veta att man verkligen har byarna med sig och att du har folk på din sida. Liksom. Folk står bakom en och tycker att det är kul det man gör. Då får man mer energi och längtar efter att starta igång och längtar efter att göra något riktigt bra som alla jag kan ha nytta av och kan ha kul med. Man säger då. Så att, stort tack till Ungdala Kraft får man väl lov att säga. Stort tack till Kalle. Ja.